Okej, Jag första bara kör på. frågan då. Hur bildades bandet? Ja, jag la ut, jag Bandfinder. la ut en annons om att jag sökte bandmedlemmar. Det här var år 2012, så det var ju länge sedan. Bättre tid. Bättre tider. Och vi startade ett projekt ihop, jag och Christian. Okej. Och efter en tid så la vi det på is. Vi hade lite svårt att få dedikerade medlemmar och sådär. Så projektet lades på is. Och förra året då så kände vi att kanske är dags att plocka upp det igen. Och det gjorde vi. Ja. Okej, Ja, vi ja, ursäkta. Nej, ingen fara. Vi hade inga större förhoppningar på vad det skulle leda eller gå någonstans heller. Så vi slängde ut en annons och sökte trummis. Och så hittade vi Nicke. Ja. Ja, och Nicke har varit väldigt dedikerad och en frisk fläkt, väldigt positiv och Ja, verkligen. driven. Jag tänkte just säga det, han verkar vara drivande på så sätt. Ja. Absolut. Så det är många låtar som har fått lite revamps, lite en frisk fläktluft liksom. Tack vare honom många gånger. Jag tror jag fick tre eller fyra band av han som jag fick intervjua. Men hur kom ni på namnet? Där får du börja. Ja, namnet det är egentligen en mineral Okej. som är stor, svart och lite silverglänsande, som heter på svenska empresit. Så lekte vi lite med det och så blev det empresite Okej. av det. Så det är Så det är en därför. svart sten. Okej. Ja. Hur länge har bandet funnits? Förutom då, du sa ju från 2012 hade du börjat söka, men hur länge har ni spelat aktivt så att säga? Ett år, ganska precis. Ja. Okej. Vi repade ihop oss med Nicke och så tänkte vi fortsätta lite som en trio ett tag. Ja. Ja, Och bara så vi släppte då singeln som en trio i februari. Och det var efter det sen som vi kände att vi kanske ska kolla om vi hittar dedikerade medlemmar som är intresserade. ja. Och på den vägen så hittade vi Vår basist Gaston Okej. som flyttade hit från Argentina. Ah. Och han sökte band och kom och provade. Vi valde att fortsätta som en trio ett tag till, men vi kunde faktiskt inte släppa honom för han var så jävla bra. Så vi kallade in honom till slut i alla fall. Och sen hittade vi Patrik som är här också. Hej Patrik. Okej, ja. Han hänger med i alla fall. Det är vår andra gitarrist. Okej. Som jag faktiskt träffade, eller vi träffade via en gemensam vän. Ja, så. Men ni har alltså dragit ihop i princip hela tiden? Ja. Okej. Okay. Så då är ni, ja, vad säger man, the band? Ja, jag tror det. Det börjar Originalmedlemmar bli. alltså. Ja. Så jag kan ju inte ställa fråga nummer fyra, för det är när kommer ert nästa album? Ja. Du kan ställa när kommer nästa släpp? Ja, precis. Vi har ju en EP på gång som vi är i full fart att spela in. Ja. Den får du berätta mer om, Ja, Filander. eller Patrik. Ja, alltså vi håller på att spela in EPn. Vi har basen är inspelad, Okej. så det är färdigt. Och trummorna spelar vi in nu någon gång nästa vecka. Ja. Så att det blir väl någon släpp någon gång det här året, hoppas vi på. Okej. Så EPn kommer heta Road of All Ends. Det kommer vara tre låtar. Okej. Släpper ni det på YouTube eller är det bara Spotify? Det kommer släppas både på YouTube med en musikvideo för en av låtarna och sen så kommer det vara lyric-videos till de två andra. Och sen så kommer vi även då släppa på Spotify och alla
stora streamingtjänster. Okej. Okay. Men du, då ska jag hålla utsikt. Så, det tackar vi för. Men vem skriver era låttexter? Titta inte på mig. Jag skrev dem. Hon klippte i tur och satte ihop dem. Men... Ja. Jag har väl funnit inspiration från äldre texter som du har skrivit. Ja. Och sen är det bitar som har klippts isär och satts ihop. Och sen har vi jobbat och ändrat mycket också när vi har spelat in och sådär. Märkt vad som funkar och vad som inte funkar och sådär. Men nu på den kommande EP:n så har jag skrivit texten till två av de tre låtarna. Men det är lite sådär, vi gör det tillsammans till en stor del. Det blir lite blandat. Vi har ju lite olika stilar att skriva och inspirationskällor och så. Okej, okay. så ni skriver som men det, tillsammans? Ja, många gånger. Okej. Okay. Så... Mm-hmm. Ofta om man har ett tema liksom, som man kan skriva runt så, där, så kommer den andra på något bättre ord att använda till exempel för att beskriva någonting eller så där. Okej. Jag gillar eran, ni hade en musikvideo ute på YouTube som jag tyckte är väldigt bra om. Den när ni springer i skogen och när ni, den tyckte jag var riktigt bra och ja, alltså det var bra filmat och det var bra klippt allting på den. Tack så jättemycket. Det tar lite stolthet i det, för vi har faktiskt gjort allting själva. Okej. Okay. mestadels är det hon som har klippt och, okay. och fixat allt det där. Ah. Så. Jag tycker om hur ni har fångat vinklarna. Ja, vad trevligt att höra. Och min stackars bästa vän Louise som spelar just Sorrow då i musikvideon. Hon fick ju stå barfota ute och det var kallt och sanden var blöt. Och det här var i november då förra året. Och där fick hon stå i x antal timmar medan vi spelade in. Sen fick vi hjälp av Hannes från Linköping. Ja, som en drönarpilot som hjälpte oss att få de här riktigt snygga vinklarna i träden och allting flyger. Ja, för de såg riktigt bra ut. Sen fick jag gräva den där jävla gropen helt själv. Vill jag poängtera. Jag fick ingen hjälp. Den såg jobbig ut att gräva. Jag är van. Det är faktiskt andra gropen jag gräver. Ja, okay. Men vad säger man? Du blir bra på att gräva gropar. Ja. Jag försöker. Jag gör mitt bästa. Ja. Så... Vi gick väl tillbaka lite grann till ett tema vi hade på... Vi tog lite promobilder. Det här kan vara 2014. De kanske... Nej. Lite senare. 14-15. Ja, tog vi lite promobilder och då hade vi en grop som Christian hade grävt. Och så gick vi lite grann tillbaka till just den känslan sen i musikvideon också. Men vi ville just ha liksom överblicken av skogen och det är en fin atmosfär. Ja, det håller jag faktiskt med om. Så vi ville ha någonting som folk kan kolla på liksom. Ja, men det förstår jag. Som sagt, den blir ju intressant när ni filmar i olika vinklar. Och så, speciellt som sagt med drönare också blir det väl ännu mer inlevelse så att säga. Ja, det känner vi med. Så vi är faktiskt ganska nöjda. Ja, får se. Det kanske blir drönarklipp till nästa musikvideo också. Men jag tror att hela bandet... kommer nog vara med på den här definitivt. Videon. Ja. Nicke är ju bara med på en liten skylt. För han blev tyvärr sjuk när vi spelade in videon den senaste. Så om man tittar noga i bakgrunden så har vi en liten skylt där det står Nicke. Så det är en gravskylt. Den har jag faktiskt missat. den står vid graven. Ja. Så. Då ska jag kolla på det nästa gång jag kollar på den. Kul liten trivia att vara med. Vi funderade ett tag där på hur vi skulle kunna inkludera honom. När han inte
fysiskt kunde vara närvarande. Och så löste vi den då med spik och... Och två plankor. Ja. Ja, men då fick han ju ändå vara med. Så. Precis. I alla fall bättre än inte någonting alls. Mm-hmm. Så hur länge har ni jobbat med musiken? Jo, bra fråga. Jag började spela gitarr. Jag minns inte när ens, så gammal är jag. Men jag har varit ganska aktiv i band de senaste säkert 10 åren. Men jag har hoppat lite fram och tillbaka mellan band och så många band som inte har blivit någonting och många som inte släppt någonting. Så hur länge man har hållit på är lite svårt att säga. Okay. Sådär, på riktigt. Så... Patrik? Ja, alltså, jag började som trummis redan när jag var 10. Så det har ju liksom varit mitt primära instrument. Sen, ja, alltså musiken och sånt där som man... Många börjar ju väldigt tidigt. Man börjar liksom när man är lite parvel liksom. Mm. Och sen håller man på med det hela livet. Och så får man, ja... får man hoppa på lite nya projekt, prova nya saker. Men man testar på lite allt möjligt. Ja, men precis. Precis. Det är ett livslångt projekt. Så att hela livet, för nog de flesta av oss, kommer säga. Okej. Okay. Antar jag att det är samma svar för dig också, eller? Ja, alltså min mamma, vi bodde i höghus när jag var liten. Och hon släpade med sig en stor stärkare hem och en mikrofon när jag var 6 år gammal. Och den släpade jag ju efter mig på parkettgolvet på 7:e våningen där, stackars grannarna. Och sen så skrek jag ju den om dagarna. Så jag har väl alltid haft ett intresse för musik och sjunga. Men jag startade ju det första projektet jag haft i bandet då. Det är ju det här faktiskt. Okay. Så jag har hållit på med lite annat vid sidan av liksom. Okej. Okay. Så hur viktig är era musik för er? Alltså, skulle ni kunna tänka er göra någonting annat förutom musiken? Inte en fast. Det var ett lätt svar på den. Tystnaden. Tystnaden talade för sig. Jag kan ju säga att jag försökte, men det gick inget bra för jag föll tillbaka. Då lämnar vi den frågan. Så hur många spelningar har bandet gjort? Det är kul. Vi har faktiskt inte lyckats få någon. För vi drog igång igen precis innan pandemin slog till. Ja. Så vi har, allting har blivit framskjutet. Allting har blivit avbokat. Så vi har inte haft någon spelning ännu tyvärr. Vi skulle ha ett gig i början på våren. Men det blev ju som sagt framskjutet. Mm. Just det, på fredagsmangel i FLA. Är ni också, vad sa du i... Vad säger ni? På fredagsmangel. Nej, vi är från Stockholm. Okay, jag tänkte för... Jag vet inte, jag fick för mig Uppsala, men det kanske var någon annan band som han skickade. Så... Det kan vara någon annan, ja. Ja, men så okej. Okay, men den där jävla pandemin, den ställde till det ganska ordentligt för musiker. Jag tänkte. Tyvärr, ja. Samtidigt så är det skönt att ta ett steg tillbaka och få en stund och skriva nytt material, tänka om material och jobba hemifrån lite så att säga. Mm. Så det har varit en tankeställare, men det har också varit väldigt, väldigt skönt. Det kan jag tänka. Sen har man ju plockat upp massa gammalt material också som man inte har kollat på ett tag och börjat fundera på, men kan man kanske använda det här till något annat? Eller så man har ju fått lite nya ögon då på sånt också, när man har lite mer tid hemifrån. Mm. Ja, men det blir väl att man går, alltså, kan gå igenom mer konkret på vad man kan göra och så sitta ner och prata också. Vad man kan skriva för nytt eller ändra och sånt. Ja, ja. Mitt andra band, Bleeding Utopia, har varit ganska aktiva med både spelningar och turnéer och allting, men det har ju tagit tvärstopp. Men det har varit väldigt skönt, som jag sa. Mm. Och bara inte behöva stressa över ett tag. Det förstår jag. Och sen har vi väl också känt att
Vårt mål nu blir väl att släppa lite grann av det material som vi redan har, så skriva färdigt det som ska skrivas färdigt och släppa det. Vi har väl ett mål att röra oss åt ett mer progressivt håll musikmässigt. Och ta in mer influenser från Dream Theater, Haken, Black Crown Initiate, Rush. Men ni vill alltså ta in folk in i ert, så att säga, och göra tillsammans? Eller? Ja, mer som influenser till åt vilket håll vi ska röra oss åt genremässigt. Yeah. Okay. För nu är det lite mer åt melodisk metal med lite progressiva inslag. Men vi vill röra oss mer åt den progressiva metal-hållet är okay. Tanken då. Då förstår jag. Så, vad heter det? Känner du dig färdig där? Jag vill inte avbryta. Nej, ingen fara. Jag känner mig klar. Okej, okay. Så vilken låt av era är er favoritlåt? Den jag håller på att skriva nu. Ja. Vi har bara hört den med ett gitarrspår som jag har klistrat ihop lite fort. Okay. Men det är i alla fall min låt som favoritlåt som vi håller på. Ja. Oh. Oj. Du då? Vill Patrik svara en ting? Ja, det var ju en låt som heter Star Whisper. Ja. Som jag tycker är väldigt, jag tycker den bygger väldigt bra, den är väldigt kul att spela. Den tar ut svängarna väldigt mycket. Okej. Okay. Jag gillar sånt när låten som bygger och tar den på en liten rollercoaster, så att säga. Ja. Den måste jag säga, är min favorit. Den kom på EP:n också. Ja, ja. Jag måste säga att det också är en av mina favoriter. Den och en av de andra på EP:n. Är det vägen? Ja, bland annat. Men så... Vad heter det? Hur ser ni ert band om 5 år? Det får du svara på. Om 5 år? Jag kan inte tänka på. Det är långt fram, ja. Men jag tänkte att man kanske har någon plan då. Om ni är på spelningar eller släppt mer album. Ja, alltså vi kommer ju fortsätta att skriva och släppa musik. Och så får vi väl se lite grann vart det tar oss. Helt enkelt. Ja. Kommer det finnas erbjudande om spelningar och sådär? Självklart, skitkul. Men ja, jag har väl inte liksom riktigt mål att vara nästa Metallica eller någonting. Nej, nej. men eller nästa Springsteen. Ja, vi får se helt enkelt. Önska kan man. Ja. Nej, men det har ju, i och med att jag dragit till handbromsen med spelningar och allting, så har det ju varit ett litet hobbyprojekt än så länge. Yeah. Och finns en efterfrågan så hoppas vi kunna vara där så mycket som möjligt. Men för nu så tar vi det i vår takt och ser till att allt blir riktigt bra. Tänker jag. Och att alla har varit kul på vägen och känner att de utvecklas. Har folk kul med oss så hoppas vi kunna ha kul med dem om 5 år. Mm. Det är så det ska vara med musiken i alla fall. Så vem är det som har gjort ert logotyp? Det är jag. Är du? Okay. Va? Det är jag som har ritat den. Okej. Jag tycker faktiskt den är väldigt snygg. Jag håller på själv rita. Jag jobbar som grafiker. Och fast hur ska man säga det? Jag gör inte skivomslag och så, utan jag gör åt olika företag. Alltså här i Luleå kommun och sådana saker. Så, men jag tycker om det jättemycket. Så, tack så jättemycket. Vad svarar jag där? Vad gör så att ni sticker ut i mängden? Den var tyst. Ja, mycket svårare. Jag tycker inte jag sticker ut så jättemycket i mängden faktiskt. Vad har Patrik tänkt? Vad? Alltså,
Ja, alltså vi har ju liksom, hur många band finns det som har, för att okej, Exhum som vi har släppt, den är lite annorlunda från det resterande materialet. Vi har en del väldigt melankoliskt material på EP:n. Okay. Som kommer. Och jag tror att just den här melankoliska känslan som man får, eller som vi liksom försöker bygga, det finns inte så många band som gör det. I alla fall inte på det sättet som vi gör, tror jag. Mm. Och vi hoppas att folk känner detsamma när de hör det som kommer. Okej. Okay. Ja, ja. Jag har ju bara... Vi lägger väl mycket tid åt just det här med att texterna också ska kännas meningsfulla och att det finns liksom ett budskap bakom. Ja, men att lyssnaren får en känsla liksom, eller kan känna igen sig liksom i det vi väljer att berätta, ja. Helt enkelt. Så det var faktiskt sista frågan. Så vad heter det? Jag vill faktiskt, är det någonting ni vill säga till Veckans band eller de som kommer säga det här? Stöd Veckans band, tycker jag. Att du, jag hoppas verkligen att du fortsätter göra det här och fortsätter få lyssnare. Och ja, fortsätter titta in och du fortsätter intervjua band. Det kommer jag göra. Jag skulle vilja personligen slänga ut ett litet tack till mina sponsorer Bare Knuckle Pickups, Solar Guitars och senast för mig Patrik och Gaston då Skull Strings. Det är inte officiellt ännu, men det kommer att bli väldigt snart, förhoppningsvis när den här videon släpps. Okej, jag släpper nog den här videon nästa vecka, tisdag. Då kommer det förhoppningsvis vara klapp och klart där. Ja, ja. Och jag har ett sponsorföretag i Finland, Rockers Finland, med, som sponsrar mig med alternativa smycken. Okay. Och sånt där. Så jag är väldigt tacksam över väldigt tacksam över att de finns och vill stötta mig. Mm. Verkligen. Men så att väldigt fint initiativ med ditt program, och vi är väldigt glada över att få vara en del av det. Yeah. Mm. Och jag är glad att ni tog er del tid att vara med i Veckans band, för att som sagt, jag har gjort en del intervjuer, jag vet inte hur många det är, jag tappar räkningen, för att jag har släppt, det är planerat fram till 27 juli nu i alla fall. Mm-hmm. Men då har jag och min kompis börjat göra att vi släpper två band istället per vecka istället för ett band. För det var så mycket band som hörde av sig, så att ja, så då blir det två band istället för ett band. Yes. Jag tror att det blir bättre så. Det är väldigt smart, för det blir mycket effektivare. Ja. Men så länge man har tiden med det, så är det bara att köra, tycker jag. Ja, jag har ingen annat, jag sitter här hemma. Ja. Då så. Så det är bara det. Så, men någonting mer ni vill säga? Avslutningsvis. Patrik, nej, vi vill tacka dig och alla som har tittat och lyssnat. Ja. Fortsätt med det du gör. Absolut. Kanske ni vill återkomma när ni har släppt EP:n. Ja. Det gör vi jättegärna. Ja. Men kontakta mig när ni har, vad heter det, släppt.